fredag morgon. Då var det dags för mig att lämna Warszawa. Jag har tillsammans med er gjort världens insats här för barnen ute på flyktingförläggningen. Och Malenke börjar flåsa nu. Men vi ska åka bil. Alltså det har varit två fantastiska dagar, eller hjärtskärande dagar, fantastiska dagar. Men jag kommer posta en video. När du ser det här så har jag nog redan postat en video om bara Warszawa och min tid här. Men nu är det dags för mig och Malenki att köra söderut. Och jag tänkte inte köra mer än kanske 3 timmar idag. Söderut får vi se lite var vi hamnar. Och nu ska jag först ta mig igenom trafiken i Warszawa som är fruktansvärd. Jag är livrädd att någon ska krocka med mig, för de kör som galningar i den här stan. Så därför har jag väntat lite nu så att morgontrafiken, den värsta rusningen, är över. Alltså det är hårsmån för någon att man krockar hela tiden. Inte att jag krockar, utan när folk kör in i mig. Det bara så här. Så nu håller vi tummarna att jag tar mig igenom, så får vi se var jag hamnar ikväll. Jag sitter på ett ställe. Jag kan inte säga ett namn här i Polen. Allting låter så konstigt. Vi har i alla fall kört 18 mil ifrån Warszawa på motorväg större delar av tiden, och de är ju tråkiga, men svänger man av på de mindre vägarna så är det väldigt mycket gupp. Jag hade tänkt att stanna här. Det är en sjö längre ner, ett litet rekreationsområde med lite sån här food bars och grejer. Lite smärkligt ställe. Jag vet inte riktigt vad jag tycker. Men det är inte speciellt fint att stå här, för det är bara på en parkering så. Men jag var trött efter Warszawa. Trött är jag inte egentligen, men jag tänkte att vi skönt att komma ifrån storstan och ut på landet. Och Malenki är inte jätteglad att åka bil, så jag tyckte det var bra. Så kom vi hit och så var jag lat på vägen. Jag visste att jag behövde tanka diesel till min dieselvärmare. Den funkade när jag lämnade Warszawa, men nu funkar den inte för dieseln har tagit slut. Men jag var lat och stannade inte. Och så tänkte jag, jag struntar i det. Utan jag tar väl gasolvärmen i natt då. Men nu går inte gasolvärmen. Jag har gasol, spisen funkar, kylskåpet funkar. Men alden går inte igång. Det blir en röd lampa. Så jag har försökt ringa Farouk några gånger. Undrar om han är trött på mig. Men då bestämde jag. Så nu har jag suttit i en jättelänge här på Park for Night. Försöker hitta ett annat ställe där jag åker förbi en bensinstation så får jag tanka diesel. Även om det är rätt okej temperatur ute. Det var ju nästan 15 grader. Men det kommer ju inte vara det i natt. Så vi behöver ju lite värme på natten. Och så vill jag inte köra så långt. För jag ville inte det idag. Utan jag ville ta en sån här lite lugn dag. Så nu har jag hittat ett annat ställe inne i den här stan som inte ligger. Så det är 20 minuter att köra dit. Så att jag får väl plocka ihop igen då och åka och så tanka dieselvärmen och så se om jag får tag på Farouk och höra vad det kan vara. Jag har ingen aning. Jag börjar fundera, har jag för lite glykol? Är det en säkring? Vad kan det vara? Men det vet säkert han. Så jag plockade ihop, för jag har ju självklart då plockat upp allting för att vi skulle stå här. Så tar vi väl en liten promenad ner till sjön. Kan jag visa det här stället. Det står att det är en sån här gratis kommunal ställplats. Men det var det inte. Det är bara en parkering. Så kändes väl sist och där. Inte för att jag tycker det är liksom rädd för någonting. Utan bara att det var inte så himla mysigt.
Så det var bara en liten kort uppdatering. Jag tänker jag gör såna här små uppdateringar, vad jag gör för någonting. Så får ni se och hänga med mig på resan. Jag har fortfarande ingen aning vad jag ska ta vägen på den här semestern, eller vad man ska kalla det, på den här resan i alla fall. Men nu är jag ju bara typ 12 mil ifrån Krakow, och där har jag aldrig varit, så att jag tror att det kommer bli någonting som jag ska göra. Jag tänker mig det i alla fall, så får vi se. Och sen såg jag också att det är ju inte långt ifrån Auschwitz, jag kan inte säga det, koncentrationslägret. Så jag har det i bakhuvudet också. Ska jag våga åka dit? Jag vet faktiskt inte om jag klarar av att åka dit. Jag har tänkt på det sedan igår, men vi får se vad vi tar vägen. Nej, plocka ihop, ut och gå. Ska vi se. Här verkar vara toaletter och skötrum. Och så. Och sen är det flera stycken sån här fort små matställen. Jag ska inte gå här så länge för att jag vill hitta det andra stället. Det var väl inte heller världens mysigaste. Det var svårt att hitta här runt omkring. Men jag åker i alla fall. Lördag morgon. Klockan är 8. Och Malenki och jag är ute och går i skogen som visade sig ligga precis bakom där vi har sovit i natt. Det regnade supermycket igår kväll. Och det var rätt skönt för att vi står inte på världens mysigaste ställe. Så här kan det bli. Folk ofta så skriver ni till mig att jag bor på väldigt fina ställen. Och det gör jag nästan alltid. Men jag har haft lite svårt att hitta det här. Av olika anledningar. Jag vet inte, jag tycker jag har lagt ner jättemycket tid på att hitta fina ställen. Men nu har jag inte gått. Men jag har sovit jättebra. Det som var bra att det blev regn, det var att jag visade sig bo på där ungdomarna i trakten tyckte om att köra bil och hänga och så. Men det var ju en fredagkväll. Men när regnet kom så fick de ge sig. Så då blev det lugnt och skönt. Men här var ju jättefint. Vi är precis, jag har bara gått några hundra meter så hamnar vi i skogen. Och nu ser jag något som jag undrar vad det är här. Här kommer något gult. Vad är det här, Malenki? Massa trappor. Vad festligt de hade gjort det. Mitt i skogen här så har de byggt världens trappkonstruktion. Det har jag aldrig sett i en skog. Det kommer lite regn. Rätt varmt. 7-8 grader. Ja, man fryser i alla fall inte. Men så kommer solen. Men idag, jag har kollat vädret nu. Det är inget mysigt väder på gång här i trakten. Det ska regna mycket och i slutet på nästa vecka så kommer det blissa nu också. Så jag har haft så svårt att bestämma mig hur jag ska åka. Jag är inte ute efter att ligga på någon strand.
Men det är ju inte jättekul att vara ute och gå i ösregn. Och jag vill inte uppleva snö. Så att, jag tror att jag måste ge mig köra lite längre. Här bakom, där bakom de blå stolarna är våran plats. Nu kan jag ju inte läsa polska. Men det här finns flera stycken sådana. Det ser ut som bauta stora sådana här insektshotell. Men jag har aldrig sett dem på det här viset. Och så att man får sitta här på varsin sida. Så. Och det är vatten i botten här. Undra. Ja, rätt fint i alla fall. Lekplatser. Igår var det jättemycket barn här och lekte. Fina promenader att gå. Skogen bakom. Så det var inte så dålig plats. Ska jag snart visa lilla fina. Vi är hemma igen. Det är det mysigaste väder. Men vi är ute på Tjotahejti landsbygd. Jag har ingen aning var vi är. Men här stoppade jag. För här fanns en sån nyckelpigsaffär. Det vet jag är att det är en affär. Så vi tänkte gå in och handla lite. Se om jag vågar filma där inne. Det är lördag så det är fullt av folk som handlar. Så jag behöver bröd. Allt är ju väldigt, väldigt mycket billigare här i Polen. Nu är jag inte helt inne på valutan, men jag brukar tänka, här kostar ju någonting. Om det kostar 3,99, så dubbelt då på svenska. Ungefär, lite mer än dubbelt, så 8 kronor då istället för 4. 14 kronor. En vanlig affär. Jag ska inte filma, det är så mycket folk här. Det regnar. Klockan är kanske 2:30 på lördag. Och vi har kommit fram, Malinko och jag. Till en hotellparkering. Precis utanför grindarna här. Så ligger koncentrationslägret Auschwitz. Och jag stannade, jag har precis suttit här och druckit lite kaffe och käkat lite. Jag valde bort Krakow på grund av det här vädret. Tänkte att om jag nu ska göra något så kan jag väl åka till det här jobbiga stället. Det behöver ju inte vara vackert väder som jag vill att jag vill ha fint väder när jag besöker Krakow. Så någon, jag får åka tillbaka någon annan gång. För vädret ska inte bli bättre. Men, och jag är så tveksam om jag ska gå in. Jag vet inte om jag orkar. Och regnet hjälper mig att inte gå nu i alla fall. Så att... För att jag skulle ju, om jag går in så vill jag ju visa er. Det är öppet till 5. Men det öppnar 7:30 i morgon bitti. Så jag kanske går upp då. Och tar en promenad där inne. Ja. Ah. Nu så vilar jag då istället. Vi har ju inget bråttom, så att det gör ju inget. Vi kan ta det lugnt. Och så får vi se hur jag gör. Regnet bräker ner. Nästan så man inte hör vad man tänker.
Klockan är 5:30 och jag börjar bli hungrig. Så nu står jag och lagar middag. Jag köpte ju någon slags rökt skinka där i Nyckelpigge-affären. Allt jag handlade där, det var champinjoner, skinka. Jag köpte en liten bit camembert. Jag köpte mer bröd. Jag köpte tandkräm. Lite godis. Kanske något mer. 150 svenska kronor. Det är billigare i Polen. Helt klart. Men nu blir det sån här mat. Och sen hade jag kvar lite färsk pasta från i Sverige. Men nu regnar det. Regnar det med lite. Låter det konstigt. Jag har fönstret öppet här. Det är väl 12-13 grader på utsidan. Och så har jag min dieselvärmare här på lägsta effekt. 1,4. Jag kan inte ha det lägre. Och då är det ändå 25 grader varmt här inne. Vi är väldigt varma. Så fryser vi inte. Nu lagar jag färdigt lite mat. Ibland blir inte någonting som man har tänkt sig. Eller vad säger du, Malenki? Malenki och jag sitter nu på en stor lastbilsparkering. Vi har kört ganska, jag vet inte, 20 mil kanske. Hemåt. Det blev ingen Auschwitz. Jag hade precis bestämt mig för att inte gå dit, för jag kände att jag orkar inte. Och precis när jag tagit det beslutet så bröt jag av en tand. Så därför tänker jag, visar jag inte mig själv. Jag fick vända om. Jag kör det fortaste jag kan mot Sverige nu. Så det här blev ett abrupt slut på den här filmen. Men jag tackar för att du har tittat. Och så får jag se när jag återkommer. För jag tycker inte filma mig själv som jag ser ut nu. För det är en framtand som jag bröt av. Men som jag brukar säga, så allting ordnar sig. Men vi får köra snabbt till Sverige och få det här fixat. Så får vi göra ett nytt försök och komma iväg på någon resa. Vi har i alla fall sett våren, även om jag knappt hunnit känna den. Jag har sett vitsippor, jag har sett Ustilgago och jag har sett blommande fruktträd. Ja, okej. Vi ger oss. Tack för att du tittar, som sagt. Så hörs vi.